Nu ska vi förflytta oss 30 år tillbaka i tiden. Året är 1990 och en älskad barnboksförfattare och illustratör debuterar med en lika älskad bok, Else-Marie och småpapporna. Välkommen Pia! Tack. Ha, vad tänker du? 1990, det är många år sedan. Ja, För att ge det dig ett är litet hum om vad 1990 var så var det en tid då vi inte hade några iPhones, Netflix fanns jättelångt. inte, man gick och inte ens hyrde en DVD utan man hyrde en VHS och var tvungen att spola tillbaka den innan man lämnade tillbaka Där den. har en moviebox, heter det inte så? Ja, så det är många år sedan. Men när man sitter och pratar och tittar på Else-Marie och småpapporna så är det en bok som har funnits ända sedan dess egentligen, Ja, finns utgiven. att den har getts ut gång, man har tryckt om den gång på gång. Jag Ja. tror inte det har funnits någon tid utan Else-Marie sedan 1990, Nej. typ. Men det här var din debutbok, en debutbok som fick pris som årets roligaste bok av Expressen. Wow, vilken debut! Ja, men det var ju det. Ja. Och det var ju inte meningen att jag skulle, eftersom jag var illustratör, jag har alltid sett mig som illustratör bara. Det var ju inte meningen att jag skulle börja skriva. Så det här var liksom bara, ja, det var lite chansning. Jag blev ju pushad av andra att försöka skriva själv. Ja, men berätta, vad gjorde du 1990? Vad gjorde jag då? Nej, men jag illustrerade andra grejer. Jag hade illustrerat ganska mycket läromedel då till en början. Jag hade gjort några andra kortare böcker. Sen fick jag uppdrag från Bonnier Juniorförlag, som det hette på den tiden, som Bonnier Karlsson heter nu. Då fick jag ett uppdrag att göra någon jättetjock bok som handlar om att en slags faktabok för barn och även för deras ledare som leder sina teatergrupper. Spela teater heter den, och då fick jag genomillustrera den boken. Det var många sidor, jag vet inte hur många sidor, men den var en tjock bok. Och då började den här idén att gro med Else-Marie. Jag vet inte varför, men det fanns liksom några sådana bildfragment, bara bildidéer som jag hade. Och så började liksom mer ta fart, att det skulle kunna bli en hel berättelse. Jag pratade också med den personen som skrev teaterboken, Kent Hägglund. Jag pratade med honom om den här idén, om de här sju småpapporna. Och han gick igång på det och sa att den där boken, det måste du bara göra. Och jag sa, jag kan inte skriva. Och då sa han, jag skriver så kan du göra bilderna. Så vi försökte så. Och det gick liksom bara någon vecka, så var det väldigt klart att jag hade alldeles för liksom precisa idéer om hur det skulle vara. Och han sa, jag kan inte gå in i ditt huvud liksom och formulera dina tankar. Utan han ville lämna över till mig. Så han hjälpte mig, pushade mig att komma igång och skriva själv. Vilken tur. Ja, det var en jäkla tur. Det var väldigt bra och väldigt generöst av honom. Ja, trodde du på dig själv då, liksom? Nej. Nej, men jag hade ju ingen erfarenhet alls och hade just inga fantasier eller drömmar om att kunna skriva heller. Men sen då så gick det så bra ändå och det var så kul. Och det tycker jag också att genom åren som har gått sen när jag har gjort mina fortsatt att skriva, så tycker jag att nu tycker jag att det är lika kul att skriva som att göra bilderna. Det är faktiskt, ibland är det mer lustfyllt än att göra bilderna. Du har ju skrivit en vuxenroman också, får man ju. Jag är en tunn. Ja, men den är bara ord. Ja, det är bara ord. Ja. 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 Men ja, så spännande. Alltså, de här små papperna måste vi väl ändå kanske fördjupa oss i någonstans. Det är så roligt med bara storleken på dem, tänkte jag att vi skulle börja med. Att, tänk vilket val när man skulle ha åtta, säger jag nu, sju småpappor. De skulle ju kunna vara så här eller liksom, men de är liksom som ett barns upp till midjan typ. De är lite så halvstora. Ja, men de Ja. är mer till knäna, tror Ja. jag, på en vuxen Och på en människa. vuxen, ja, men på Ja, Else-Marie är de liksom då lite är så de här. lite kanske i Ja. höfthöjd, sådär. Ja. Vad undrar du? Ja, men bara hur du liksom valen kring de här, varför sju Vet du, pappor, varför som jag storlek? minns det här är ju 30 år sedan, men som Ja. jag minns det så höll jag på att testa, liksom skissade och testade i bilderna hur skulle det bli lagom att det skulle kännas många. Men
ändå inte ett myller. Och jag skulle inte behöva rita. Det blir jobbigt om de var 15. Ja. Och de skulle bli alldeles för små då på bilderna. Liksom, för, utan jag testade mig fram och kom att 7 var som lagom. Det var lagom många för att kännas tillräckligt många. Och för att de blev lagom i höjd också så där, jämfört med henne. De fick plats, de skulle få plats i en fåtölj så här. Ja. Då skulle de få plats alla 7. Då var det som lagom. Ja, det blev lagom. Och sen har folk då tolkat det som att den här siffran 7 är ju lite mytologisk. Och den är ju lite speciell med 7 dvärgarna och en massa saker som är 7. Men det var faktiskt bara hoppsan, det råkade liksom. Det råkade bli så. Jag kan tänka att många har gett sig på att analysera. Ja. Ja. Har folk kontaktat dig och liksom vilja berätta om sina forskningar eller? Jo, men i början analyser. Var det ju så. När den kom ut så var det ju, då var det ju, det som var speciellt med boken tror jag att det väckte så mycket undringar. Mm. Och att för mig så är ju det här en berättelse, en saga. Men det tolkades väldigt mycket och det var mycket Freud och mycket den typen av tolkning. Att man undrade så här mycket hur jag mådde. Och väldigt mycket om min relation till min egen pappa förstås. Ja. Har det roat dig eller? Ja, men det är klart det har roat mig. Och också känner jag mig lite så här, jag är lite rörd och liksom tacksam för att folk har orkat tänka så mycket runt omkring och formulerat det också i skrift på olika sätt. Och sen har ju de här tolkningarna har ju fortsatt, även om det inte var lika mycket som i början, men det har också förändrats genom tiden och det har tolkningarna, har, eller tiden har präglat liksom tolkningarna det. Och det har varit jättekul att se. Ja, men det se, måste liksom, du berätta om. Här. Ja, men jag vet inte hur var. Ja, men från början var det mycket Freud och mycket psykologiska tolkningar av den här historien. Sen så började det handla mer så här skilsmässor, plastpappor, så är det liksom det handlar om egentligen. Men, och det, regnbågsfamiljer, man har tolkat det som så, såklart. Och sen det senaste, och det är ju roligt, för då tror man då, jag fick mejl för inte så väldigt länge sedan från en engelsk förening för polyamorösa förhållanden. Och de tyckte att det var så bra att jag hade skrivit en bok, att det fanns en bok, en barnbok som handlade om polyamori. Och undrade om jag skulle göra fler sådana böcker i det här ämnet. Ja, det är ju faktiskt jätteintressant. Ja. Men det är många som har översatt den. Den finns utgiven i flera länder. Ja, ganska många länder. Ja. Och kommentarer därifrån då? Kan du se sådana? Nej, det har jag väl inte fått ta del av just någonting. Det var det där med den klassiska grejen när den kom ut i USA. Ja. Hur man ville att jag skulle göra om ett par av bilderna i boken för att man inte tyckte att det var lämpligt. Nej, en badkarsbild. Ja. Där hela familjen är i badkaret. Mm, ja, utan baddräkter. Utan till och med. Ja, det är ju känsliga saker, kan man tro. De tyckte ju att jag skulle göra, de hade liksom en tanke om hur jag skulle ändra bilden. Och de ville att jag skulle göra hela familjen i deras swimmingpool istället med baddräkterna på. Så. Det var lite udda om Elsmin och papporna där. Det var swimmingpool. Det skulle vara lite. Men det var lite. Ja. Det är ju mycket Sundsvall, mycket min uppväxt i den här boken. Och sådana namn på gator och så som är från Sundsvall. Ja. Och vi hade inte mycket swimmingpooler där. Nej. Men du, nu är det en samlingsutgåva, höll jag på att säga. En jubileumsutgåva skulle jag säga. Som har kommit jättekul. Ut. Och du nämnde redan tidigare att den har funnits utgiven i olika utgåvor och olika storlek och sådär. Mm. Hur har arbetet varit med att gå tillbaka till dina, liksom, till ursprungsboken och så här, fundera, för vi har satt om texten till exempel. Just det. Och vilka, men typografin i den första originalutgåvan, den var lite knepig. Mm. Jag tyckte väl det var snyggt på den tiden, nu tycker jag inte det. Det var kul att få ändra typsnitt och nu har jag haft ett typsnitt i den här boken som jag brukar använda eller har använt i många av mina senare böcker. Mm.
Så det blir lite så här en liten kombination. En brygga. Av, ja, en brygga emellan kan man säga. Är det andra saker som du har velat ändra eller korrigera men har liksom satt dig på fingrarna? Eller nej, men det är, det är intressant att se hur mycket text det är i den här boken jämfört med hur mina senare böcker ser ut. Den är ju så väldigt textstinn den här boken. Men jag skulle inte skrivit så här idag. Nej. Det skulle jag skulle inte gjort bilderna så här idag. Helt tack och lov så är det så. Ja. Att jag är väldigt glad att folk kan uppskatta det här fortfarande. Men för mig är det liksom något jag gjorde för länge sedan ändå. Jag har gått vidare. Så. Kan du ge något exempel på? För jag tror många, man känner ju igen din stil såklart. Man ser att det är en P.L. Lindemann bok. Men vad är det som... Ja, men den är ju präglad av sin tid liksom, ändå. Så. Det... Vad tänkte du? Jag tycker det är bara jag tänker så här hur man... Det är alltid intressant. Så fort man har gjort färdigt en bok så tycker jag att man, många författare eller illustratörer hör att så fort den är klar så har man liksom gått vidare på något sätt och har alltid lite problem med att liksom titta på det man har gjort. För att man har redan då på en kort tid liksom, är man någon annanstans med nya erfarenheter eller så. Men så är det ju. Ja. Och den här boken, eftersom den har funnits hela tiden också, så händer det ju att jag stöter på människor som vill prata om den. Och jag har aldrig velat göra det. Liksom. När jag har lämnat den så har jag lämnat den. Och det här är jättelänge sedan. Ja. Samtidigt så vill jag inte ta ifrån... andra tycker ju att den fortfarande håller och är rolig att läsa. Ja. Jag vill inte läsa den och jag vill inte titta i den. Nej, men det där är ju ett ständigt dilemma för de som står bakom. Ja, men det gäller ju för böcker som jag har gjort för 5 år sedan också. Ja. Att jag är inte så glad i att titta. När jag är klar med en bok och skickar iväg den till förlaget och den vidare då på repro och tryckning så får jag den här stora kartongen. Så småningom då, efter ett par månader så kan man gå och hämta sin kartong på posten med alla böcker som man får då. Och den kartongen brukar jag bara ställa in i något hörn. Så jag öppnar inte och tittar ens en gång, för jag tycker det är som jobbigt. Ja, tur att det finns väldigt många andra som istället river upp lådorna med glädje när det kommer en ny P.L. Lindemann-bok. Men du, kan du ändå se någonting som du är så här stolt eller att du känner igen dig i din första bok med det som du gör idag? För du är ju fortfarande verksam bilderboksskapare. Med färgval eller... Nej, men kanske det kan vara någon ton så där i texten ibland som jag... även om jag är mycket mer knapp i... Det är mycket kortare texter nu så finns det väl någonting. Ja... Det är ju ett barnperspektiv i det här, fast det inte är lika uttalat som det är i mina nya böcker. Men det är ett ganska okej barnperspektiv i alla fall. Ja, men du har någon, om man tänker de här 30 åren med Else-Marie som också har funnits på en scen och olika. Har du något roligt minne från de här som har hänt med Else-Marie? Ja, men väldigt kul var det faktiskt, och det hände ganska tidigt, alltså redan på 90-talet någon gång, så gjorde man en uppsättning i Amsterdam. Så gjorde man en uppsättning, en holländsk teatergrupp som gjorde en föreställning med blandat dockor och skådespelare. Och då var jag med lite grann, de bjöd ner mig så jag fick vara med och kolla lite under repetitionerna och så. Inte lägga mig i, men jag fick i alla fall kolla. Det var väldigt kul. Det var ju kul därför att det var inte i Sverige. Liksom. Det blir ju något väldigt speciellt att få hänga i en sån miljö som är ovan för en. Men också se sin värld kanske på ett helt annat format. Ja, det är kul. Ja. Det är väldigt roligt att få det redan emotionellt. Ja, men du, nu får vi välkomna en ny utgåva. En jubileumsutgåva och... Jag vet att det finns många som har väldigt starka relationer till den här boken. Ja, men det har jag också förstått. Det får jag ju faktiskt veta då och då. Ja, vad roligt. Det är härligt. Att du känner att du har gjort en fantastiskt fin bok som vi nu får glädjas av att få ännu ett nytt liv, kan man säga. Stort tack för Else-Marie och för alla dina bilderböcker och böcker som du har gett ut, får man ändå också säga. Ja, tack så mycket. Tack själv.